Natten till söndag är det premiär för TV4 Plus. Med Harald Treutiger som där. Jag är med dig från midnatt till midnatt. Se direkt sen Formel 1. Direkt sen kvartsfinal i FA-cupen, Bundesliga fotboll och massor av film och underhållning. Yes! Yes! I'll have what she's having. Själv ska jag vara på plats 24 timmar nonstop. TV4 Plus premiär. Start på 12-slaget natten till söndag. Det här kommer bli det värsta dygnet i mitt liv. Ja, snart brakar det alltså loss. Om bara en halvtimme startar den nya kanalen TV4 Plus. Och vi får ju hoppas att Harald Treutiger är ordentligt utvilad nu, för det är ju nämligen han som ska vara värd för hela premiärdygnet. Premiärer är det ju också då och då för filmer på bio. Och av den anledningen är det ju väldigt skönt att vi har Hasse och Nils Petter, våra filmkungar här på Fyran, som gärna ger sitt utlåtande om de här filmerna. Även om de inte alltid är helt överens.